den gulliga, söta, fina stryk. Nu var jag bla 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 bla. Fortsätt där. Bla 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 bla. Ah! Hallå där, ledig dag. Då tar jag mig över sundet för att hitta den där rätta stryktipskänslan som bara finns i Sverige. Och Burnley mot Bournemouth inleder kupongen. Sean Dyches lag har gjort en succésäsong. De vill avsluta snyggt hemma på turfmål naturligtvis. Bournemouth är nöjda med allting som det är just nu. Ettan känns helt klar. Taxi! Snälla Strara, någon där uppe och låt vara med mig. Ja, tack. Jag visste att jag hade telefonen, så när man inte har den på samma ställe så blir jag så här... Roy Hodgson har gjort det! Från att ha inlett... Roy Hodgson har gjort det! Från att ha inlett säsongen rekorduselt! Kommer Crystal Palace att klara nytt kontrakt? Det är eufori! Det är säker seger mot redan degraderingsklara West Bromwich. Etta! Heja Roy! Det här blir skoj! Titta vad jag har hittat! Det är Jimmy, han är chef för spelbutiken Jägersro Coop. Och han, förstår ni, han hejar på AIK och bor i Malmö. Har ni hört på maken? Du, Huddersfield Arsenal. Ja, Bromkrus, sa jag. Ja, men Arsenal, sista matchen, Wenger. Nostalgi, tårar. Jag tror det blev tårar i förra matchen. Jag tror de går ner sig denna matchen. Nej, det tror inte jag, Jimmy. Men jag har respekt för din yrkesskicklighet på många sätt. Men vi går på en tvåa. Men det är klart, ni får gardera om ni tror på Jimmy. Han är trots AIK-are som bor i Malmö. Liverpool-Brighton. Liverpool-Brighton. Frossa Liverpool. Kryss. Nej, Jimmy. Nu har du fel. Liverpool har en match kvar hemma. Det är denna. Fullsatt stadion. You never walk alone. Och en Champions League-final i Kiev som väntar. Ja, det här blir rätt alltså. Jag ger mig ändras rätta här. Manchester United-Watford. Bombetta. Här kör vi i Bergetta. Bra, Jimmy. Nu börjar vi hitta formen. Newcastle-Chelsea. Kupongen säkraste två. Ja, Conte. Yeah. Kan vara hans sista match också. Kan vara. Kan vara det. Vi tar en två här. Bra. Southampton Manchester City. Kanonheta på Southampton, som har allt att spela för. Exakt. Yeah. Det går inte att tvivla. City, de har festat nu flera veckor. Exakt. Nej, det här tar Southampton etta. Swansea Stoke. Stoke i Depia. Stoke i Depia. Stoke i Depia. Så att det borde bli en stenklar etta. Swansea som borde vara... De är piskade. Ja, här måste Swansea vinna. Yeah. En bergetta. Jimmy, jag är nyfiken. Malmöpåg. Och AIK är det. Man föds till AIK, så är det. Nej, skämt att säga du. Min äldste bror håller på Djurgården. Ja. Och de mötte AIK faktiskt i en ishockeymatch den här gången. Och jag höll ju på motståndarna då. Mm. Och så har jag hört att du hejar på Aston Villa också. Favoritspelare genom alla tider i Aston Villa. Aston Villa, Julian Joakim tycker jag. Julian det är en liten överraskning. Men... Ja. Har du många sådana här 13-1 tröjor hemma? Nej, jag har inte det faktiskt. Nej. Jag har bara haft 13-1 efter tröjorna togs bort. Så... Ja. Tack så mycket Jimmy. Nu har vi nog fått ordning på det här tycker jag. Du har ju inte så långt att lämna in på när man säger så. Nej. Tottenham Leicester, jag vet inte egentligen vad jag sitter och funderar på. Tottenham går för Champions League-plats, Tottenham går för att bli bästa lag i London. Bergetta. Oj, nu kommer maten. Wiberg, där är du! Jag står tjena, vad vilken tur att du kommer. Jag känner mig lite vilsen, förstår du? Det är så att nästa vecka firar vi 100 program på min typ av stryket. Mm. Och jag behöver någonting lite klatschigt, lite engelskt, fint till det programmet. Och sen dessutom behöver jag hjälp med mötet West Ham Everton. Vilken kostym skulle tempel Big Sam passa i? Och vad ska vi säga om den matchen förresten? Vad tror du? Alltså, mitt intresse för Premier League det dog ju när de rev Upton Park. West Ham har ju bland de vackraste dräkterna i Premier League. Ja. Tycker du inte det? Fina. Ja, men alltså det här, lite burgundy mot det här lilla ljusblå. Så jag säger trivs utan etta. Jag litar på dig när det gäller kläder och när det gäller den här matchen. Etta. Ja, men jag tänker så här, det första vi måste ta reda på är ju, vad tycker du om? Vad trivs du i? Ja, allt som är snyggt. Det här tror jag inte jag trivs i. Nej. Och inte den här färgen. Ja, du har ju ofta mörka färger, kalla färger, starka färger.
Vad sägs om en blå kostym, en vit skjorta och något rött i slipsen? Du pratar redan om Giffarna Sundsvall som möter romarpojkarna hemma. Du, jag tror faktiskt Giffarna vinner den här matchen. Vi var ju obesegrade. Hamnade underläge stort mot Hammarby senast. Kom nästan i kapp. Vi går på den etta utgången här, men jag är lite svag för mitt gamla lag, Brommapojkarna. Vad sa du för något då? Nej, men... Jag fick inte ens vara med och tippa det. Ni är från Jönköping? Jag är från Jönköping, ja. Ni åkte ur? Ja, jag vet. Ja. Hörs det att jag är från Jönköping? Ja, du berättar för mig. Det här är Niklas Holmgren. Det där är Drake Singles. Du vet, den bara skriker pondus. Frågan om inte vi ska ha en prick i nästa duk. Viberg! Hörru, Eskilstuna Varberg. Vad säger du? Ja, alltså, vilken färg är Eskilstuna på dräkterna? Det vet jag inte. Det vet de inte själva. De flyttar runt lite. Men de är ganska bra nu. Vi kör på nästa där. Det blir jättebra. Vad säger du om den här engelska knuten? Alltså, jävlar vad tajt den är. Forehand. Jag älskar det. Jag är lite nöjd med det, den enda du behöver kunna. Snyggt. Hur går det, Niklas? Det vet du väl. Du är beläst och du är berest. Du vet väl hur det går i match 13? Alltid kryss. Just det, Viberg. Alltid kryss i match 13, det vet du. Vinkans morgaste. Ja, Viberg, så har vi det här med Sundsvall mot Brommapojkarna. Mm. Sundsvall, som sagt, har lite mer allsvensk rutin än Brommapojkarna. Men jag tycker det är värt att ta med en chans tvåa. BP slog Djurgården senast. Så vi plitar ner en etta utgången. Ja. Och så tar vi en tvåa för att få lite pengar på det hela. Och apropå pengar, Viberg, här är betalningen med råge. Tack för hjälpen. Stryktipsvänner, grundraden är satt. Var sitter era garderingar? Alltid lika trevligt. Tack så mycket, Niklas. Tack. Ja, fy fan vad bra. Fan vad bra du är. Hallå, där Dragan är här. Han älskar Manchester United och han är lik George Best. Vad kul att se dig, Dragan. Vad kul. Tack.